Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens däckservice. Och Partner 54. På söndag den 20 oktober så är det dags för ett av Europas största rivalmöten i fotboll. Då spelar Manchester United mot Liverpool i engelska Premier League. Vi träffade några supportrar som laddar inför matchen på O'Learys i Karlstad. Paxton Ballard, Liverpool supporter. What means the game between Manchester United and Liverpool? There's such a rich history between these two clubs, and I'm sure you hear that all the time. But for me personally, growing up as a Liverpool fan, it's always been two teams that you cannot like, no matter what happens, and that's Manchester United and Everton Football Club. A couple years ago, when we almost won the league, I went to Old Trafford to see Liverpool play, and we won 3-0. And I was there with my father, but I was right against the United supporters, and they weren't happy with me. So you can tell that there's such a rich rivalry that goes way back before football even started between these two clubs. So it's gotten a bit more civil, but there's still such a big rivalry for us against United. Kent Gustafsson, Manchester United, Värmland, Karlstad. Här, it's a big game. Ja, men det är klart att det är. Jag var på samma match som du var på och såg Mark Clattenburg ge Liverpool 3 straffar på Old Trafford. Det var ju en hemsk upplevelse. Och just nu går vi ju en tung vandring i dödsskuggans dal, vi United-supportrar. Men vi har gott hopp. Det kanske vänder nu. Det kanske nu vi börjar jobba oss mot toppen genom att dänga Liverpool på söndag. Liverpool, 8 games, 8 win. Mm. It's been such an amazing start to the season. I'm not counting my eggs before they hatch yet, because just last year we were 7 points clear as well and we lost the league. So a lot can happen, but I'm hopeful if that we can beat United on Sunday, that will be the final test before I think we can win the league this year, but we'll see. Kent Gustafsson, det engelska fotbollen blir ju större och större här, och du är ju bakom Manchester United, och så finns det en Liverpool-kille här också. Ni bygger där nu? Ja, alltså man får väl ge dem cred nu, Liverpool-fansen, att det kanske är deras år ändå. De har ju spelet, de har laget, de har en fantastisk coach i Klopp, så att man kan inte säga någonting annat än att det är en fantastisk fotboll. Men det är klart att det tar ju styggt, man vill ju inte gärna att de ska vinna. Men personligen så måste jag ju säga att vi United-supportrar, vi måste ju få någonting nu att hänga upp liksom den här hösten och den här säsongen på. Och vad skulle väl vara bättre än att dänga Liverpool på söndag? United 8 matcher, 2 vinster, det är inte United. Nej, men alltså efter den här säsongsinledningen, vi dängde ju Chelsea, det såg så himla bra ut, och det såg ju jättebra ut när vi hade slagit ut Paris Saint-Germain från Champions League förra året, men jag vet inte vad det är som händer. Det är fruktansvärt att sitta och titta på eländet, men någonstans, återigen, jag måste ju ha hoppet att det vänder någonstans, men just nu ser det mörkt ut, men man får inte förlora hoppet. What can we expect of the game here in on Sunday? It's a big game, yeah. but in the play? To be fair, I think that if there was any game that would help United's form right now, it's the Liverpool game. So I'm going into it confident because we have played so well this season. But the international break came at a great time for United, and I think they'll be fresh to challenge Liverpool. And going to Old Trafford is never easy. So I hope that if we can, like the rest of our results this year, we can grind out a win. But it's not going to be straightforward. So I hope for a good result, but I think United is really going to be up to the task, because they have to be, otherwise it may be goodbye for a couple of the backroom staff and some of the players, so we see. Håller du med, Kent? Jo, men jag tror att trots den här skadelistan som ju är enorm, så jag tror att laget kommer att samla ihop sig och spela för Ole Gunnar om inte annat. För att, jag menar, får de stryk nu 5-6-0 hemma, och det är ju faktiskt inget orimligt resultat, så ja, men då ryker han säkert. Och det tror inte jag att de vill, så att
jag tror verkligen att vi kommer att samla ihop allt vad vi har och ge dem en match. Sen får vi se hur långt det räcker. Thank you lads. Thank you so much. Tack. Lycka till. Detsamma. Och Stefan Hermansson, stor match här på O'Learys på söndag kväll. Ja, jättetrevligt att få hit Manchester United och Liverpool supportrar hoppas vi på. Det är ju en av Europas största fotbollsmatcher, så att vi ser fram emot den här tillställningen. Mm, det blir lite rivalitet här inne då kanske? Jag hoppas på att det kan bli sund rivalitet, att båda lagen verkligen går för att vinna matchen och att det kan bli en härlig stämning bland supportrar. Jag tror du om matchen själv då? Ja, tabelläget talar väl ett språk, men man kan väl hoppas att United lyckas ge Liverpool en match i alla fall. Så. Som vi har hört här så är det är ju jättederby det här alltså. Ja, det sägs att det är ett av de största derbyna här, att det är mycket, mycket viktigt att slå det andra laget. Så att ja, det betyder mycket, det märker man. Det var så bra dragar på söndag då. Oh ja, vi hoppas på att det blir en härlig stämning på O'Learys här. Tips. 1-1. See you Sunday. Good luck. Best of luck. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Och Partner 54.